Oj, titta på ankorna som simmar i dammen. Just det, Debo. Det måste finnas en anledning till att ankor inte sjunker. Jag undrar, hur kan ankor flyta? Bra idé! Vi går och frågar den där. Jag kommer behöva ankfötter och vingar. Ankfötter, vingar, bekräftat. Aktivera Blippi-stationen! Nu krymper vi! Blippi-mobilen är redo för äventyr. Kom hit, lilla ankan. Kom hit, lilla... Wow! Stora ankan! Håll i dig, Debo! Hej! Det är jag, Blippi. Och det här är Debo. Men hälsa, Blippi och Debo. Jag heter Declan. Välkomna till dammen. Är ni här för att simma? Ja, vi har faktiskt kommit hit för att vi är nyfikna på hur du kan flyta. Det har jag faktiskt aldrig funderat på. Vi ankor paddlar mycket med våra fötter. Vill ni titta? Bra idé! Jag ska kolla. Vi kommer inte tillräckligt nära. Du har rätt! Vi har ju vår kikare! Ohohoj! Vad tycker ni? Vilka fina simfötter! Debo hade rätt. Du flyter fast du slutar paddla med fötterna. Det är kanske inte mina fötter som gör att jag flyter. Jag har en idé. Flytandet kanske har något att göra med våra fjädrar. Du, Terry, låt Blippi titta under dina fjädrar. Woohoo! Det är en fjädertunnel här under. Och fjädrarna är liksom infettade. Heja! Jag har ett speciellt fett som gör våra fjädrar vattentäta. Vattentäta fjädrar! Oj! Är det där en bubbla? Bubblor? Vad gör de för något? Det är luft! Luftbubblor sitter i fjädrarna som små ballonger. Så det är bubblorna som gör att vi kan flyta. Du, Terry, vi har luftbubblor som sitter i våra fjädrar. Just precis. Och nu har jag fått svar på min fråga. Hur kan ankor flyta? Det finns små luftbubblor i ankfjädrar och luft flyter i vatten. Alltså kan ankor flyta. Ladda upp svaret, Debo. Tack för allting, Declan. Hej då. Simma lugnt. Hej då, Blippi.